Det är nu det börjar, det är nu det roliga börjar. Mitt inlägg. Mot här, och det är mål för Asla Kvittry. På volley för Djurgården, Chilufya. Mot Rönning, Chilufya. Och 2-0 Djurgården. Och den målgesten. Ja! Och Magnus Eriksson. Och här är Rantinats som är på rätt sida. Han är på rätt sida. Magnus Eriksson lyfter in och Hampus Finten. Bergkrok kommer in och gör mål. Där är Djurgårdens 1-0 ifrån Niklas Bergkrok. Ja, det är mål för Djurgården. Det är mål. Tappar han fästet, Akmedolcic, och Bergkrok tar med sig Holmberg i mitten och skjuter själv i mål. Niklas Bergkrok, andra mål. Bra, lite bra idag. Det är Östersund istället för tvärtom. Titta på Chilufya. Titta vilken snabbhet han visar upp oss. Det kommer in! Eriksson. Och han kommer på den. Det är Löfgren! Det är Löfgren som gör det. Hela öppet åt andra hållet. Och här då för Holmberg. Nu sitter han för Holmberg. Findell skjuter. I mål! Vilken drömträff han får! Men så kommer tempoväxlingen och trots Chilufya, och det är 2-0 för Djurgården. Hela vägen in i straffområdet, Chilufya! Det är 4-0! Eriksson. Och där har vi 5-1 för Djurgården. Och nytt försök, och så kommer målet! Precis före paus, och det är Niklas Bergkrot som nickar in målet nu. Och titta på Sarr här, och det är räddningen på mållinjen ifrån Hjalmar Ekdal i direkt avgörande. Från första till sista sparken, okej? Kom! Som parkvittering. Han tar den, Ostedt, och returen! I mål! Yeah!
slut. Djurgården tar en viktig trepoängare i den här sista omgången.